Hallå, är jag live? Jag är live. Då är det dags att börja med MSM 2015. Det här är ett arrangemang vi har haft nu för sjätte året. Och det är ett arrangemang tillsammans med Högskolan i Borås och Borås stad. Och nu i år har vi en partner till, nämligen Göteborgs kommunens regionsförbund. Eller Göteborgs regionens kommunförbund. GR. Jag heter Jan Norlin, jag är professor på Bibliotekshögskolan här i Borås. Och jag ska vara moderator. Jag ska först säga att vi har fått lite oväntat problem den här gången. Vi har aldrig haft återbud på den här konferensen. Men idag så har vi fått två återbud. Och nu ska det bli besvikets hus. Så till att börja med så är det så att vår sista punkt som är Jonas Ransgård, reflektion om sociala medier. Av personliga orsaker så var han tvungen att lämna återbud. Och i morse så fick vi ett mejl från Jesper Strömbäck som tyvärr har blivit magsjuk. Inte av illamående inför den här utmaningen då, men ändå. Jag har då tagit på mig rollen att fylla in de här stora skorna som Jesper lämnar efter sig. Så jag ska hålla då en föreläsning lite spontant där. Vi har också bett vår pristagare Britt Staxton, eller hon har bett oss att få lite mer tid, och det får hon så gärna. Så gången är att vi börjar med några ord från våra sponsorer, vilket är Högskolan från Borås och Borås kommun. Björn Broström, rektor för högskolan, och Ulf Olsson, ordförande för kommunstyrelsen. Och därefter går vi över till prisutdelningen av sociala mediepriset som delas ut för tredje gången i år. Och som i år alltså går till Britt Staxton. Och därmed Ulf. Ja, då får jag också ifrån Borås stads sida passa på att hälsa er alla hjärtligt välkomna till den här konferensen. Det är ju roligt att vi, som nämndes här tidigare, för sjätte året i rad får möjlighet att arrangera detta tillsammans med Högskolan i Borås. Och jag ska också vilja säga en gång att det är också väldigt kul att Göteborgsregionen är med som medarrangör till konferensen. Vi har ju en spännande eftermiddag framför oss med många intressanta och spännande föreläsare. Vi har en pristagare för vårt fina pris som vi har tillsammans med Sparbanksstiftelsen för sociala medier som blir jättespännande att lyssna på. Jag är Göran Hägglund som ju för många av oss som är politiskt aktiva ändå har varit en person som har symboliserat tydligt hur man kan använda sig av sociala medier på ett väldigt spännande sätt. Så att jag tror att vi har mycket att se fram emot. Och det är lite intressant ska jag säga, när vi väl startade den här konferensen för 6 år sedan så men sociala medier fanns naturligtvis, men inte alls på samma sätt med den genomslag som du har idag. Så att det var ändå tidigt ute med den här sociala mediekonferensen. Och det visar ju också vilken betydelse som finns kring det här arbetet. Och jag ska också säga det att vi från Borås stad, och nämligen några ord om vår egen organisation, har hela tiden försökt att vara väldigt uppmuntrande kring alla våra medarbetare att använda gärna er utav sociala medier för att beskriva ett arbete och nå ut till så många som möjligt och visa den öppenheten som anställd i Borås stad. Ibland har man mött en del andra kommuner som kanske inte riktigt har haft det förhållningssätt, utan mer har sagt på arbetstid får ni inte använda sociala medier. Och jag tror att det här är ett sätt också att visa hur vi möter framtiden med det nya som ändå finns och som vi möter då när det gäller sociala medier. Så att med detta så skulle jag vilja lämna över till den andra sponsorn då som blev kallad för, eller medarrangören, Björn Broström. Varsågod. Tack så mycket. Då vill jag på Högskolan i Borås vägnar hälsa er alla hjärtligt välkomna till den här konferensen. Och jag vill också inledningsvis då tacka Borås stad och Göteborgsregionens kommunalförbund, GR, för det här samarbetet som vi har som ligger till grund för konferensen. Och givetvis också Sparbanksstiftelsen då som står bakom det pris som kommer att delas ut här alldeles strax.
För det här är ju en konferens som uppmärksammar en väldigt viktig aspekt i vår samhällsutveckling, men som dessutom har den stora poängen att den också uppmärksammar goda prestationer. Och vi kommer ju också få en föreläsning av årets pristagare här alldeles strax, som jag lovar kommer att bli väldigt, väldigt spännande. Jag skulle vilja säga några ord om sociala media. Det här är ju, och det är ju verkligen att slå in öppna dörrar på alla sätt och vis, men sociala medier och den utveckling som vi ser är ju oerhört spännande och oerhört fylld av möjligheter. Och betydelsen av att vi studerar, forskar kring användning av sociala medier och också problematiserar användningen, om vi ser då på högskolans infallsvinkel, forskningens infallsvinkel kring detta, är ju väldigt betydelsefull. Det är ju som så att sociala medier, jag har blivit en sån där användare själv som försöker skicka iväg några Twitter varje dag, försöker göra någonting på Facebook emellanåt, skickar iväg lite Instagram och så. Och det är ju fantastiskt att se hur man med det kan skapa då en grupp som faktiskt följer och tar del av de uppfattningar som man redovisar på Twitter till exempel eller via sociala medier. Man skapar en slags dialog med många människor och som är väldigt intressant. Samtidigt så ligger det ett stort ansvar i det här. Jag som myndighetschef, jag som arbetar i medborgarens tjänst, ska ju hålla mig till det som är mitt uppdrag som rektor och inte ge uttryck för personliga uppfattningar eller skvallra om saker och ting som inte alls har med vår verksamhet att göra. Och det där är väl också en viktig distinktion när man talar om användning av sociala medier, hur vi hanterar det då, i mitt fall då som statstjänsteman. Det är också som så att sociala medier är ett sätt att skapa opinion och möta de mörkerkrafter som kan finnas i samhället. Och jag vill också understryka då betydelsen av sociala medier och den direktåtkomst och den opinion som vi snabbt kan bilda. Samtidigt som vi också kan konstatera, vilket ju är saker och ting som vi har uppe i vår forskning, problem som kan finnas kring integritet, att vi blir väldigt väldokumenterade som individer när vi finns med på sociala medier. Så här finns stora möjligheter, det finns också utmaningar och det finns också, vilket vi kommer få belyst under den här dagen, svårigheter och svagheter som vi måste kunna bemästra. Nu sa jag några ord mer här, men vi har ju tappat två föreläsare tyvärr, så att jag tog med den här friheten att göra en liten utveckling. Jag vill avsluta med att tacka fyra personer som ligger bakom det här arrangemanget. Eftersom jag inte har möjlighet att göra det mot slutet, inte inlagt någon programpunkt i det i alla fall för mig. Det är Göran Björklund och Janne Persson från Borås stad. Och det är Margareta Lundberg-Rodin och Jan Olin från högskolan som har satt samman det här spännande programmet och gjort allt annat runt omkring för att det här ska bli, och det kommer att bli, en väldigt spännande eftermiddag. Jag kan väl passa på att säga då att Jan Olin bäsar sig själv här. Det är fantastiskt intressanta saker som ni kommer att höra här. Tyvärr är Jesper magsjuk, men Jan är en fullgod ersättare. Så med det, Ulf, så hälsar jag också välkommen och lämnar ordet över till Jan. Lämna över till Göran. Jag lånar en mikrofon där först. Och så är först fantastiskt trevligt att så många är här. För mig som är van att tala i riksdagen så känns det väldigt, väldigt roligt. Och min uppgift är ganska enkel egentligen. Jag ska då lämna över ett pris till Britt Stakston. Och juryns motivering till sociala mediepriset 2015 ska alldeles strax läsa upp. Men jag undrar om inte Britt ska komma fram hit. Jag stod ju och twittrade. Och det är ju så att nästan varje typ av verksamhet fordrar att det finns några föregångare, några pionjärer,
några som ger sig in i det outforskade och lär sig lite mer än vad andra gör, så att vi andra kan traska efter. Britt är utan tvekan en sån person när det handlar om sociala medier. Så här har den kommitté som har bestämt att Britt ska bli pristagare motiverat det. För hennes förmåga att beskriva, analysera och tydligt visa hur sociala medier kan användas i aktuella och angelägna samhällsfrågor. För att hon som engagerad folkbildare, författare och debattör varit pådrivande i utvecklingen av en medveten samhällsorienterad användning av sociala medier. Och därmed går priset just till Britt Stakston. Grattis Britt! Tack! Tack! Och här finns förstås ett flott diplom som bekräftar detta och som Britt kan ha på väggen, på jobbet kanske. Åh, tack så mycket! Tack! Och från Sparbanksstiftelsen så swishar vi över pengarna såklart. Ja! Tack! Och så är det en liten skulptur. Kolla! Grattis. Tack så mycket. Jag ställer tillbaka det. Ja. Får jag lämna dem? Du får lägga mig tillfälligt. Alltså. Ja. Och nu är ordet ditt. Här är så. Oj, oj, oj. Nu ställs det pressen man känner nu. Eller hur? Vilken ära att få vara här. Väldigt roligt. Extra roligt att Göran just var prisutdelare också. Jag har skrivit en bok som heter Politik 2.0. I den är Göran med. Och vår första kontakt skedde när jag ifrågasatte att det var han som twittrade. Det blev jag snart varse att det var på riktigt. Och ur detta så har vi liksom, jag har verkligen följt det arbete Göran har gjort i de digitala kanalerna också. Apropå förebilder så är det oerhört viktigt i varje verksamhetsområde, och det är verkligen så att Göran har varit den. Och jag ser fram emot din föreläsning om dina bästa Twitter-tips. Ja hörni, det finns väl ett ord som jag själv skulle använda för att beskriva mig själv, och det är att jag verkligen är en extrem nätoptimism. Jag tror optimist. Jag tror att det här kan användas på så fantastiskt många sätt, precis som vi har hört innan och som många av er här inne redan också kan relatera till. Men det stora nu, det är ju att vi har en situation där vi faktiskt kan prata om både det fantastiska och det mer problematiska. Ni har tagit er hit för att jag tror att ni är lite specialintresserade av de här frågorna, och då är det en uppgift jag skickar vidare till er. Att fortsätta agera på det sätt som man så fint har utsett mig till, att vara en folkbildare inom det här. Digitaliseringen måste vi fortsätta folkbilda runt. Det är så många frågor vi fortfarande har att ta ställning till. Jag kommer nämna några. Det är ett digitalt pussel vi behöver ta på allvar. Och det avfärdas lite för lätt som någonting trivialt och reduceras lätt till en Facebook-status, när det egentligen har att göra med så mycket större frågor och perspektiv. Jag är sjukt stolt över att kallas folkbildare. Och även om jag till stort kommer hålla en föreläsning om de utmaningar vi har, så fick jag rådet att jag borde addera några personliga aspekter. Jag har svårt att bli personlig. De som följer mig på Twitter vet att, eller Facebook får inte tala om det. Jag är inte så himla privat. Jag har en väldigt hög integritet. Men jag tänkte jag kan väl bjuda på var min engagemangsresa började. Och när jag gjorde det här så insåg jag att det finns ju en väldigt röd tråd i det hela. Man kan säga att det första jag gjorde när jag verkligen valde att agera och försöka förändra en situation, det var när jag ockuperade ett hus i Västerås. Och detta skedde för att just starta ett allaktivitetshus. Det är spännande att fundera på vad vi hade lyckats åstadkomma om vi hade haft de sociala medierna. Vi kom ganska långt. Vi ockuperade det här under en period. Det är jag som sitter där i den där randiga skjortan.
Jag kom att dömas för 6 månader för grovt egenmäktigt förfarande. Och det var jag väldigt stolt över. För att jag ville visa att det fanns alternativ till att superskallen av sig stå utanför McDonald's som hade kommit till stan och ville ha det här kulturhuset. Det där var också det första steget då jag kom i offentligheten. Det var intervjuer i ETC och Aktuellt och jag skrev krönikor i Västmanlands läns tidning för att försöka påverka att det här skulle komma till stånd. Och det där är någonting att fundera över. Jag kommer återkomma till den här händelsen. För här träffades vi ett gäng som ville förändra på det här sättet. Och jag tror att vi verkligen hade kunnat åstadkomma ännu mycket mer om vi hade haft de digitala plattformarna till vår hjälp. Efter den här tiden så valde jag ju att studera. Jag började på kulturvetarlinjen. Där läste jag etnologi men gick sen över till att läsa den allra första kullen på Journalisthögskolan i Stockholm på medie- och kommunikationsvetenskapen. Och det är väldigt mycket medie- och kommunikationsvetare jag agerar som idag som mediestrateg. Men jag skulle nog säga att jag är mer etnolog än det. Jag tycker om att vara så här deltagande observerande. Stå lite vid sidan av och försöka förstå varför gör det på detta viset. Politikerna, hur agerar de, vad gör de? Alltså att hela tiden hålla sig lite på sidan av och se vad är det för rörelser, vad kan vi lära oss av dem? Efter studierna kom jag att jobba med nätet oerhört naturligt. Jag har jobbat med nätet ända sedan nätet fanns, alltså typ 94. Jag utvecklade en ungdomssajt som kom på CD-ROM 94. Då var det som ett UFO när det kom. Sen blev det en sajt 96 och så småningom en av Sveriges första communities som artisten Robin var ambassadör. I den här artikeln tillsammans med Robin intervjuas jag också och får frågan om vad det är för mening med att skicka ut unga människor för att plugga och jobba utomlands. Då ställs frågan till mig, är inte risken att vi på det här sättet förlorar en massa unga människor i Sverige? Då svarar jag, nej, de kommer tillbaka. Dessutom kommer andra ungdomar hit. Problem som rasism och mobbning grundar sig i att människor är otrygga i sig själv. Att möta sig själv och det ursprung man har i mötet med andra kulturer är det som leder till en personlig utveckling som både gagnar mig själv och samhället. Känner man mig idag så förstår man ju att det här är ju, det är en röd tråd i mitt sätt att fortsätta arbeta och också i mitt sätt att vilja koppla till digitaliseringen faktiskt precis lyfta fram det här. Möjligheterna till möten som får mig att kliva utanför kanske den bild som har skett av mig. Jag minns dem. Det var en kille som gick på byggnadslinjen på den tiden när jag jobbade med internationella ungdomsutbyten. Som åkte till Oslo och som för första gången fick frågan, vem är du? Och det öppnar ju för möjlighet att faktiskt bli precis den jag vill bli. Och det där är ju faktiskt vad nätet möjliggör dagligdags. Sen kan vi avfärda det och säga att vi skapar fejkbilder av oss själv. Jag skulle vilja säga att det vi framförallt gör är att vi mejslar ut vår personlighet. Och att vi kan välja att se de positiva eller de negativa sakerna. Jag hellre tittar på det som faktiskt sker i den riktningen. Att det är ett sätt att mejsla ut oss på vårt allra bästa sätt och fortsätta leverera på det. För i och med att jag påstår något, jag säger något, så kommer det i bästa fall ske en dialog som lär mig att öva min argumentering på det här och som gör att jag blir en aktivist eller jag blir en förändrare eller jag blir någon som har agerat i enlighet med detta. Det här är en absolut möjlighet som är oerhört förstärkt i det digitala. Här jobbade jag mycket med de fysiska mötena, men det är samma sak. Förra årets pristagare gjorde en sjukt fin kommentar till att hon var extra glad över att se just mig som pristagare. Och det jag vill lyfta fram är att hon säger att hon har upplevt det här med att jag hela tiden har visat att det här är på riktigt. Och att det är viktigt. För det har varit så mycket kopplat till det här som så lätt har kunnat trivialiseras och ifrågasättas. När jag lämnade den idéburna världen. Dels fick jag en liten chock för jag gick till affärsvärlden och upptäckte att de vassa armbågarna inte var så vassa där.
Tänk att vi inom idéburen verksamhet som ville orsaka, vi ville se till att rasism och främlingsfientlighet skulle hanteras på ett bättre sätt. Vi skulle jobba med de här frågorna, men jäklar vad vassa armbågar vi hade, för vi slogs alla om samma pengar. I näringslivet så mötte jag faktiskt en väldigt ett intressant sätt att kunna mötas kring den övergripande frågan. Under en period jobbade jag med att få unga människor intresserade av energifrågan. Då kunde jag ha Petroleuminstitutet och Svensk Bioenergi på riktigt sitta och samtala med den övergripande frågan. Att den ena aktören sen kommer ifrågasättas när man lär sig mer, det var på något sätt ointressant. Huvudsaken var att unga fick mer energikunskap med sig. När jag lämnade energibranschen gick jag till PR-branschen och efter ett tag så fick den PR-byrå jag var på ett ganska stort konto som fick en journalist att skriva att Bambuser Britt får PR-etablissemanget att blekna. Det här var en tid då man kallades för Mrs. Facebook eller Bambuser Britt för att det var lite så här töntigt att hålla på med de här digitala kanalerna i PR-världen. Och det är PR-världen som ändå lever på kommunikation. Och det tror jag att det har ni alla stött på också, om ni själva har det digitala som en del av era arbetsuppgifter idag. Att det har funnits, och vi kan komma ihåg det, den här resan som har gjorts. Idag är det ju självklart i kommunikationsbranschen. Men när jag började 2007, vi gjorde en Facebook-undersökning. Det var ju den perioden när Facebook hade 40 000 svenska användare på våren och till hösten 2007 blev det 1 miljon. Det kallades Facebookfeber i löpsedlar, men det är ju faktiskt nu det är det när det är över 5 miljoner användare. Men den här utvecklingen, vi är mitt i den fortfarande. Vi kan redan blicka tillbaka så kort som till 2007 och se hur till exempel en hel bransch som kommunikationsbranschen har förändrats. Medierna ska vi ju inte ens tala om. De här förändringarna pågår. Och det stora som det hela handlar om, det är ju vad digitaliseringen gör för demokratin och vad vi alla har för roll i det arbetet. För det är fortfarande så att det här är det stora faktumet. Den stora förändringen handlar om vad som händer när 3 miljarder människor är sammankopplade. Det där är en kraft som vi har ett ansvar att faktiskt gå tillbaka och fundera på riktigt vad det kommer få för konsekvenser för oss som individer på våra arbetsplatser, för den nation vi lever i. Det här är en kraft att förhålla sig till. Den skapar en insikt om ojämn resursfördelning, miljöfrågor. Det finns en mängd frågor som det blir så lätt att blicka runt hörnet när vi inte bara har kyrkbacken att referera till. Vi får ett större sammanhang. För någon vecka sedan var det här Margot Wallströms reaktion på frågan om bilden på Allan 3 år. Och jag tycker man har ett ansvar att lyfta de här frågorna och också reflektera över det som i mitt jobb så får jag genast frågorna. Men det här är väl bara ett ytligt engagemang. Det här är någonting som händer nu bara för att man vill visa sig duktig framför andra. Och behövs det sådana där bilder för att man ska engagera sig? Dels kan man ju då tycka att det kanske är mest politikerna man ska anklaga för att vara passiva. Men om nu människor kliver fram så känns det som lite fel angreppssätt. Och jag känner med anledning av den bilden kan det finnas anledning att påminna om vad Jesse Jackson sa till mig när jag träffade honom i Almedalen för några år sedan. Jag hade ju förmånen att intervjua honom. Jag var den som intervjuade honom sist. Det var jättevarmt, han var jättetrött. Men jag kunde fråga honom, vad hade du och Martin Luther King gjort om ni hade haft sociala medier? Och då glittrade hans ögon till. Och så sa han att the change would have come sooner. Barriärerna hade rivits ner. Och så retoriskt som bara amerikanska politiker kan göra så kom han snabbt fram med 3 hemska exempel och la ut texten om vad det hade betytt om de bilderna hade kunnat spridas snabbare. Jag tror verkligen att vi just nu befinner oss i något som vi kommer kunna blicka tillbaka på som en vändpunkt av många anledningar. Sen tycker jag om den referensen, för det påminner också om att det Jesse Jackson lyfte fram var förstås Martin Luther Kings förmåga att möta publiken.
och också det fysiska mötet. Men vi förstår ju så lätt att den ensamhet man upplevde från att ha blivit stärkt i gemenskapen, man sen gick hem till köksbordet, så var man ensam igen i en värld som faktiskt såg ner på en bara på grund av sin hudfärg. Så vi förstår att vi har i våra händer verktyg som vi banne mig ska ta hand om väl. Och driva utvecklingen mot den positiva sidan. För det är klart att det på nätet finns allt det som finns i livet i övrigt, gott och ont. Men det är faktiskt vi här inne som också bestämmer inriktningen. Det är inget digitalt monster som bara sker helt kontrolllöst. I kölvattnet på den bilden på Allan 3 år i vattenbrynet så klev människor fram. Ett av de initiativ som har fått väldigt stor uppmärksamhet är Vi gör vad vi kan, som startar med en individ som befinner sig på semester, kommer hem och känner jag vill skicka ner en väska. På en vecka fick Vi gör vad vi kan in över 9 miljoner. Det är mer än vad UNICEF fick in på en av sina insamlingar. Det säger någonting om vad vi kan göra tillsammans. Men det påminner oss också om vikten av att när jag först hade tänkt skicka en vecka, en väska, och hade problem med det logistiskt, att få ner den, när man själv inte har tänkt att åka ner dit. Det är då väldigt utmanande att tänka sig att sitta med 9 miljoner och en mängd kläder och saker. Då behöver man nog kunna vända sig till etablerade organisationer för hjälp och för värdering av aktörer på plats. Vem ska man förmedla det här till? Men man kan inte ta ifrån människorna initiativet. Och jag tror att i kölvattnet på det vi ser nu så kan vi se något väldigt farligt. Jag skrev en debattartikel i söndags. För då hade jag dels blivit intervjuad söndagen efter att bilden hade publicerats. För dels hade jag intervjuats redan. Det här är väl en fluga. Det här är bara ytligt. Så dels hade jag redan intervjuats på det temat. Sen slog jag upp DN och kunde just läsa från en frustrerad journalist som bara känner, varför har ni inte gjort något förr? Varför behövs det en sån här bild för att människor ska agera? Jag tror att det viktiga är att se att det engagemang som finns nu, bland dem är jag övertygad om att vi ser en del av det som är morgondagens politiker. Och jag tror allt fler skulle bli politiker här och nu, eller engagera sig i de traditionella organisationerna om detta engagemang omfamnades på riktigt. Att man faktiskt kan mötas, för gamla strukturer måste mötas av de nya. Man måste ge kunskap till varandra. Och jag kommer komma tillbaka till det varför. Men det här tror jag är väldigt viktigt att se. Att det som hände, tror jag, att man kan kalla för att de latent politiskt aktiva har vaknat. De latent politiskt aktiva är en term som i en pågående forskning, jag tycker det är den mest spännande forskningen som sker just nu, och den sker i Örebro. Där man tittar på 4000 ungdomar i åldern 13-30 år och ser på hur deras engagemang ser ut. Man intervjuar dem, föräldrar, vänner, och man gör det ur alla, ur en mängd perspektiv, beteendevetenskapligt, sociologiskt, mediemässigt. Det är ett långt forskningsprojekt. I halvtid så kunde de konstatera att det finns en oidentifierad grupp som vi inte har pratat om tidigare. Som inte syns i de här vikande siffrorna i att gå med i partier eller i organisationer. Och det är vad de kallar de latent politiskt aktiva. De är 46%. Standby citizens kallas de i den engelska rapporten om halvtidsforskningen. De här latent politiskt aktiva har koll, men tänker att politikerna fixar det. Jag skulle vilja säga att bilden på Allan fick oss att förstå att politikerna kanske inte fixar det. Och det är det vi ser just nu. Och då tror jag att man har en gyllene möjlighet att faktiskt jobba lite mer tillsammans med. Konkret så är det ju så att det finns väldigt många människor i land, runt om i landet som har engagerat sig, som kommer vara en jätteresurs när det faktiskt kommer handla om att hitta boenden. Men över tid handlar det också om att se och möta de människor utifrån sitt engagemang och se om de kan
tas om hand in i politiska partier och i organisationer. Om man inte gör det så kommer de här personerna som nu har klivit fram och som faktiskt har åstadkommit något. Alltså att sitta med 9 miljoner, då kan du på riktigt förändra saker och ting. Och om det engagemanget inte tas tillvara, då kommer det födas ett ännu större politikerförakt ur detta. Så det är verkligen något man måste respektera och fortsätta ta hand om. Och det här tillsammans med, nu pratar jag om väldigt stora frågor, men det tillsammans med är ju faktiskt nyckeln i all kommunikation vi gör idag. Och då tänkte jag i den motivering av att jag fick priset så lyfter man också fram mitt arbete med en utrikesreportagesajt som heter Blank Spot Project. Och det är ju en sajt som jag är en av grundarna till. Och den kommer sig ju av att bland annat Martin Schibbye, som ju tillsammans med Johan Persson har skrivit boken 438 dagar, kommer ut ur fängelse som journalist, kommer tillbaka till en helt ny medieverklighet och känner att här finns det nya sätt att jobba med journalistik samtidigt som det är en jättekris för affärsmodellen. Och ur detta, en mängd parallella processer, så bestämmer sig 8 personer. Martin och jag kände varandra tidigare, några andra kände varandra, men vi 8 kände varandra inte som grupp. Vi bestämmer oss att vi vill faktiskt utmana den här bilden av att människor bara är intresserade av söta katter på nätet och underhållning och ingen vill betala för journalistik. Så vi bestämmer oss för att låt oss presentera vår idé om en utrikesreportagesajt som lyfter fram de vita fläckarna i utrikesrapporteringen. Vi kallar det för Blank Spot Project och gick ut med en crowdfunding-kampanj. Och det vi gjorde när vi lanserade kampanjen, det var dels att vi gjorde en livesändning i 9 timmar. Där vi bjöd in personer som kunde få ställa frågor till oss om det. Det var allt ifrån chefredaktörer till sådana som hade använt crowdfunding, medborgarfinansiering, till alla möjliga olika projekt. Vi bjöd in sådana som valde att börja stötta oss under den här dagen. Och helt enkelt var det ett sätt att visa vad är det vi vill. För om man ska lyckas jobba tillsammans med, då måste man ju vara duktig på att tala om vad är det jag vill. Och det nätet möjliggör ju att möta andra som känner att det där var en bra idé. Ibland fortsätter pusslandet tillsammans eller så ansluter man sig bara till den här idén. Så det är en grundkomponent som behövs i väldigt mycket av all kommunikation som görs idag. Tydlighet. Vilka är vi? Vad står vi för? Vi är väldigt värderingsstyrda idag. Vi tycker om den tydligheten. Det jobbade vi med på olika sätt och vis under den här första tiden för att få folk att tro på vår idé. Vi hade ju bara en idé och vi hade 3 veckor och vi hade ett mål på 1 miljon. Så dels lyfte vi oss fram oss själva som grundare, vi 8. Jag valde att lyfta fram att mitt incitament för att starta Blank Spot Project är att jag ser att vi tror på att människor vill ha fler perspektiv. Vi tog fram under arbetets gång lite riktlinjer, 12 riktlinjer för arbetet, förklarade vad de vita fläckarna handlade om, att det här var journalistik utan mellanhänder. Det var ju samtidigt som Gunilla Herlitz miljonlön per månad var en diskussion i journalistvärlden. Samtidigt som det går väldigt många journalister. Det skärs ner på kvalitetsjournalistik. Så det var tydligt att lyfta fram, vad är det här en investering i? Och det vi gjorde som i alla crowdfunding-kampanjer, det är att försöka ganska snabbt säga vi behöver dig. Det här är vår idé, det här är vårt mål, men vi behöver dig. Och då behöver du börja kommunicera att det finns ett tidsperspektiv, att andra är med. Så då kommunicerade vi sådana här digitala sociala objekt, 9 dagar kvar, 50% är finansierat. I det här arbetet så började ju folk engagera sig. Och då skapas det ju nya kommunikationsmöjligheter. I det här fallet var det till exempel Lisa Marklund och Fredrik Wikingsson. Det här är ju mer publika personer som klev fram och visade intresse. Då hörde vi av oss till dem och frågade, kan vi få använda just dig? Vill du säga någonting om varför du tycker att det här är en bra idé? Jag är nyfiken på vad fan som händer, säger Fredrik Wikingsson. Det här är ju klassiskt ambassadörskap, men det är lika viktiga
det var den här typen av saker som hände. Det här är Huddinge sjukhus som har ett bullbak för att samla in pengar till Blank Spot Project. Så underskatta inte bullbakarna när ni kommunicerar. Så det här är ju fantastiskt. Det här är ju ambassadörer som man verkligen ska ta med sig på den resa som vi är ute på. Det här betyder ju otroligt mycket. Var och en av oss, känd eller inte känd, har väldigt starka nätverk. Vi sitter alla på en enorm distributionskraft. Det är det vi såg i Vi gör vad vi kan. Det är privatpersoner som använt sina nätverk. Sen närmade vi oss slutet med kampanjen och då blev det lätt att omvandla. Tänk om alla som gillade sidan skulle bidra. Då är det bara 87 kronor så är vi i mål. Vi själva var ju väldigt pengafixerade först, för vi hade ju satt 1 miljon som mål. Annars betalas alla pengar tillbaka på en sån här crowdfunding-plattform. Men snabbt började vi räkna människor, för vi vill ju faktiskt bygga en folkrörelse för utrikesjournalistik. Till slut gick vi i mål. Det blev faktiskt 1,3 miljoner och 2500 som backade oss. Totalt så klev 8 personer in i ett rum 5 veckor tidigare. Det tog oss 2 veckor att regga domännamn och få upp en sajt och ens enas om vad sajten skulle heta. 3 veckor skarp kampanj. Från idé till verklighet på den korta tid. Det här är ju möjligt för oss alla som har självförtroende nog och som har lärt oss de digitala plattformarna. Jag tror att vi behöver påminna oss om hur snabbt det här också går. Om vi bara blickar lite tillbaka. Vi minns ju alltså övergången från bondesamhälle till industrisamhälle. Det betydde ju någonting när du kunde lära dig läsa och skriva i dina möjligheter att delta i det samhället. Och snabbt befann man sig i en situation där också yrken försvann. I det här fallet är det Malmö stad som har en lista i stadshuset över yrken som har försvunnit. Som vi alla kan minnas, inte för att vi har sett dem, men som yrkesgrupper som inte finns längre. Fältskärare, och borstbindare, och bergsfiskal och sexman och så vidare. Och min personliga favorit är sumprunkaren. Tänk er vilket jobb, vilket slit att stå där och gunga båten och snurra runt vattnet för att syresätta det 24 timmar om dygnet för att man skulle få färsk fisk i Nybroviken. Det är ett jobb som inte finns, men det är spännande att fundera på vilka är sumprunkarna i vår bransch just nu. För ni sitter själva på positioner där en och annan har jobb som inte ens fanns för 5-7 år sedan, eller hur? Era titlar är några som inte ens fanns för en tid sedan. Det tror jag är ganska vanligt på varje arbetsplats. Och det är spännande att fundera på om de kommande sumprunkarna finns på Facebook eller Minecraft. Där vi alla sitter och produktutvecklar dygnet runt. Frågan är om vi kommer komma till en punkt där vi känner att vi vill faktiskt ha lite tillbaka för den produktutveckling vi gör. Där det inte räcker med bara en bra sajt. Det är ett tänkbar, helt nya intäktsströmmar som inte har relaterat till internetanvändandet. Det som krävs idag, det är ju att man har en liten lust och en förståelse och inte förstå allt. Jag lever på att ha koll. Jag känner att jag inte alls har koll. Men man måste ha lite verktyg för att läsa av de här strömningarna. Att ha ett lite etnologiskt perspektiv och sitta vid sidan av och försöka förstå. Vad står det här beteendet för? Vad är det för fönster mot internet vi ser? Och fundera över vad betyder det att många har faktiskt YouTube som sitt fönster mot internet och söker lika naturligt, googlar på YouTube. Vad händer när man gör det om ert verksamhetsområde till exempel? Att se hur allt hänger ihop på något sätt. Och också se att det här fyller sin funktion. De söta katterna är fantastiska, men det betyder inte att vi bara vill ha den typen av material. Alltså de söta katterna, vad vore livet utan dem? Så. Men det är ju ett kitt i de olika kommunikationsbitar vi tar in och hur vi förhåller oss till information och underhållning. Och det betyder inte alls att det är ett tecken på att hela nyhetskonsumtionen är förlorad och att människor inte är intresserade av annat än triviala saker som blir virala hits.
utan ha respekt för hur det här också är ett kitt emellan, bara ett sätt att leva. Men det ställer krav på om man samtidigt menar och slåss mot det här att få väldigt många delningar i gillanden på saker och ting som är en absolut verklighet. Jag har ju utvärderat polisen i sociala medier. Det är ett litet sånt papp från min sida. Att se upp så att det inte blir för många statusar med gulliga hundar. Eller för många väldigt berörande inlägg. För man måste hela tiden koppla tillbaka till vad är vårt syfte, vad vill vi åstadkomma. Om vi vill att, att det ska vara så att den digitala närvaron förstärker, att man både får se människan bakom uniformen och också känner sig trygg i samhället. Då kan man ju börja fundera på om för många berörande statusuppdateringar från polisen gör att jag själv i en kritisk situation börjar fundera på om polisen kommer hålla ihop här. Alltså det är hela tiden, det är både och. Vi behöver göra konsekvensanalyser. Med detta sagt vill jag säga att polisen gör ett fantastiskt jobb i digitala medier. Men vi behöver backa hem och fundera. Och ett par aktörer som har varit så sjukt spännande att se, också både nu faktiskt för att de har landat i en enorm förändringsbenägenhet, det är ju medierna. Men då är det också spännande att se sånt här. Att här har vi en typisk Aftonbladet-artikel. Här räddar pojken flickan mitt under skottlossning. Och vi får då se att den här filmen uppges visa hur han under kraftig beskjutning lyckas föra henne i säkerhet. Och nu hyllas han som hjälte. En film som spred sig väldigt mycket. Och då väljer Aftonbladet att publicera den här artikeln. För att någon dag senare behöva publicera den här artikeln. Hjältefilm från Syrien var fejk. När jag visar den här för journalister, då blir alltid svaret, det är cheferna som pressar oss. Det är bråttom. Det är bråttom. Och då känner man att det är ju inte den USP, den unika positionen för medierna att ha. För snabbheten kommer vi inte rå på. När vi nu alla har de här plattformarna så kommer saker spinna loss ändå. Utan här får man ju backa hem och fundera på vad är vår huvuduppgift. Nu är det ju fantastiskt att man snabbt kan gå ut med dementier och så vidare. Men jag tycker att man verkligen ska backa tillbaka till just källkritiken till exempel. Och se att det är den unika fördelen man har och inte snabbheten. För den kan man inte slåss med så som utvecklingen ser ut. När jag hade förmånen att coacha elever och lärare under Instagram-upploppen, jag fanns på plats precis när det här hände, så dels var det ju ett faktum att hantera den uppkomna situationen, men jag bär med mig så väldigt mycket ett par perspektiv från de som inte alls var berörda, som kunde rycka lite på axlarna och säga, men så där är nätet, det är skit. Google är skit. Och då tänker jag att det här är väldigt svårt att förhålla sig till. Om det sen också matchar och landar i en skola där man kanske har lärare som inte alls i samhällskunskapen pratar om nätutvecklingen eller vårt eget ansvar över våra sökresultat och överhuvudtaget resonerar om att den raka passningen på den kommentaren är ju att nej, inte nödvändigtvis. Nätet blir vad vi gör det till. Och de här eleverna, om de går ur skolan och inte har tagit som hand ur det perspektivet, kommer ju också råka ut för arbetsgivare som googlar dem. De kommer ha arbetskamrater som faktiskt har gått i en skola där digitaliseringen har omfamnats. Där man kanske har haft en naturkunskapslärare som varje år åker till samma sumpmark som man alltid har gjort. Men innan man åker till sumpmarken har man kollat på Wikipedia hur den här sumpmarken beskrivs. Sen åker man ut och konstaterar på ett år händer ju saker. Att det har förändrat sig, så man åker hem och redigerar informationen. Och några dagar senare konstaterar man att kanske 40% av ändringarna är kvar. För wikipedianerna har säkerställt och kollat upp informationen. De eleverna har ju fått en helt annan beredskap än de elever som inte har en naturvetenskapslärare som faktiskt har anammat digitaliseringen. För det här är inte en marknadsinformation, kommunikationsfråga. Det här måste integreras i allt vi gör.
Och jag nämnde ju Google, och absolut att vi behöver förhålla oss till Google. 75 miljoner svenska, 45, nu snurrar jag helt, 35 till 40 miljoner svenska Google-sökningar varje dag. Och då är frågan om vad ser vi i de organiska sökresultaten? Och hur ser era sökresultat ut mot mina? Ja, era sökresultat är optimerade för ert användande. Och vet ni hur ni gör oviktade Google-sökningar? Så att ni kanske kan få någon slags lite mer, en oviktad sökning. Inte baserad på er tidigare sökhistorik. Det här är bildningsfrågor om hur vi faktiskt aktivt kan ta oss utanför en slags ekokammare som gör att era sökresultat, för att optimera er, kommer basera sig på vad ni har sökt på tidigare. Men det går att gå utanför det. Och eftersom min uppgift här är liksom lite peka så här, var är vi nu och hur ser det ut när människa och teknik verkligen går i varandra, så är det här väldigt samtidstypiskt när Time Magazine väljer att lyfta upp Apple-klockan och pratar om teknik som colonize our bodies. Hur tekniken verkligen blir en del av människan. Det här är ett gäng personer som alla har någonting på sin hand. Och tittar vi lite närmare på en av dem så har han ett plåster för att han har valt att operera in ett sånt RFID-chip. Vad betyder det här? Det är spännande. För de av er som är nyfikna så kan ni gå till bionyfiken.se och anmäla er. De söker fler. Och den här beskrivningen är fantastisk. Bionyfiken är en förening för biohackers, gör det själv biologer, medborgarforskare, bodyhackers, grinders och quantified self-entusiaster. Att optimera sig själv med hjälp av tekniken. Och det här handlar ju om, de som gör det tidigt nu, de vill ju faktiskt kunna göra konsekvensanalyser, förutse hur det här kan komma att påverka oss. Och det enda sättet att förstå är ju inte att stoppa huvudet i sanden, utan det är ju faktiskt att aktivt förhålla sig till det. Inte nödvändigtvis operera in, men förstå rörelsen och lära sig mer. Och se att det här är ett absolut verkligt faktum, att vi vill uppgradera oss själva. Vi vill ju bli mindre stressade, mer produktiva. Vi vill förlänga livet. Och vad kommer tekniken spela för roll i det? Genom att vi faktiskt så väldigt tydligt kan mäta det vi gör. Jag kan lova er att jag är på väg att gå ner otroligt mycket i vikt, för att min Apple-klocka talar om för mig att nu får du faktiskt resa på dig när jag har suttit och skrivit i en timme. Det är samtidstypiskt. Att tekniken hanterar det som också är ett av problemen, att vi sitter stilla för länge. Det här är precis exempel på att allt det här som är problem, ja, men vi är ju en del av lösningen. Vi använder tekniken på det sättet. Men vi kommer hela tiden ställas inför så svåra val. Och då är det så viktigt att vi alla har den här kunskapen. Vi kan inte lämna det här till tekniker att ta hand om. Och vi kan inte låta det bli en informations- och kommunikationsfråga. Vi som råkar vara lite digitalt savvy på något sätt och ligger i framkant. Det här är allas vårt ansvar. Jag blev brutalt påmind om det i en föreläsning när jag visade och pratade om den här föreläsa Google-bilen, som känns som en sån riktig 2015 års slide i en presentation. För den är ju verklighet nu, den här bilen. Och det är lätt att förstå att vi kommer vara i ett scenario snart, typ imorgon, där vi tar oss från sträcka A till B mycket mer av den här typen av bilar. Och det kan mycket väl hända att en hel del taxichaufförer och busschaufförer försvinner. Men när jag visade det så kom en doktor fram till mig efter och sa att du vet att när vi har den typen av bilar, då kommer sådana som jag inte finnas. För han hade ju fått organ donerade. Och för mig är det där så hisnande perspektiv på precis de här vägvalen. För det är klart att vi vill minimera trafikolyckorna. Det är ett enkelt val. Vi kommer ju allt vi kan för att minimera trafikolyckorna. Men till och med ett sådant val får konsekvensen att det inte kommer finnas organ för donationer. Och det, med det sagt så är det väldigt brutal påminnelse om att vi behöver göra de här vägvalen. Och det enda sättet för det är att vi faktiskt uppgraderar vår kunskap.
Och om vi förr behövde läsa och skriva för att vara delaktiga i samhället, i övergången från bondesamhälle till industrisamhälle, så behöver vi kanske inte koda, men vi behöver förstå den här förändringsprocessen som sker. Och vi har ett ansvar för att förstå mer av digitaliseringen och att vi därmed också blir duktiga beställare. Vi behöver ha tänkt i förväg i många fler led än vad vi tenderar att göra idag. För det gör är att det skapar en stark, stark förändringsvilja. För de som har självförtroende och har verktygen, de åstadkommer fantastiskt mycket saker. Vi såg här de här, vi gör vad vi kan. Vi skulle kunna räkna upp hur många som helst. Förra årets pristagare, Lina Tomsgård, det hon har gjort med ett initiativ som startade på Facebook ur ett rättviseperspektiv, inte bara kön utan ort, härkomst, vad som helst, så är det oerhört stort. Julia Mjörnstedt med Ung Cancer är ett annat exempel på att sätta fokus på unga cancerdrabbade patienters vårdfokus. Missing People, en annan också, startat ur en enskild individ som känner att man måste stärka upp i ett akut eftersökningsfas med personer som kan söka och leta. Det finns hur många exempel som helst. Men det är inte så att vi bara kommer få en ny skön värld på grund av den här tekniken. För vi är fortfarande människor. Och de mönster vi ser av utbildningshierarkier, makt, alla de vanliga mönster som finns i människor som grupperar sig följer förstås med till nätet. Allt försvinner inte. Och vi ser ganska tråkiga siffror på att det följer ganska etablerade mönster även på nätet. Det är vår uppgift att se till att så inte blir. Men vi behöver också påminna oss sånt här. När Time Magazine valde att sätta den symboliska gestalten av proteströrelsen på omslaget 2011, så var ju det i en tid då man verkligen kände att nu förändrar sig världen. Den förändrar sig tack vare organiseringen och mobiliseringen i den arabiska våren med hjälp av Facebook och Twitter. Men det var ju 23 års förtryck i Egypten till exempel. Det är ju inte plattformarna i sig själv som skapar det. Nu är det 2015, det är 4 år sedan den arabiska våren, och då finns det den här sortens röster. Ett av våra största fel var att vi vägrade organisera oss i politiska partier. Den allmänna åsikten bland revolutionärer var att partipolitik var smutsigt, att revolutionen bara äger rum på gatan. Det var fel. Nya och gamla strukturer måste mötas. De här har ingen makt överhuvudtaget idag. De är helt utanför den politiska scenen. På allvar möter jag politiker som frågar mig, behöver vi politiska partier? Det finns 2 historier vi måste berätta nu. Den ena är om journalistiken och journalistikens roll i demokratier. Och den andra är faktiskt den om hur demokrati överhuvudtaget byggs. Och bland annat om hur de politiska partierna fungerar. Det är otroligt allvarligt om vi blir så naiva att vi tror att bara för att nätet skapar de här rörelserna så kommer allting lösa sig. Det gör det förstås inte. Men det finns nya, effektiva, fantastiska, mer inkluderande sätt att göra saker på som vi verkligen ska ta tillvara. Med detta sagt så är det också så att det är inte bara ur vår definition om något gott, så är det också så att det finns de som har andra agendor som kan använda de här plattformarna. Och det bekymrar mig djupt när avrättningen av James Foley av ISIS, han var en av de första journalisterna som halshuggs på en video som skickas till redaktionen och som på ett bekymmersamt sätt faktiskt bitvis har skymtat i medier. Och man behöver ställa sig frågan att om den hade skickats i en VHS-kassett, hade vi sett något av det här? Igen är det att man tappar lite fokus på sin uppgift för att det ändå sprids på nätet. Men då kanske man har en annan uppgift att förklara hela sammanhanget. Och apropå det här med val som vi behöver göra hela tiden, så är det här en av de mest skrämmande bilderna jag vet. Den är lite otydlig. Jag har skrivit en lång text om det. Det här är en analys av ISIS sociala mediestrategi som är gjord av ett företag som heter Brookings Briefs. Det övre molnet, det är lite mer uppluckrat. Här är det ISIS-anhängare som på Twitter fortfarande möter lite andra inspel. Det nedre, väldigt kolsvarta lilla molnet är effekten av att Twitter går in och stänger ISIS-konton.
Och det känns ju som ett enkelt val att man borde stänga av dem. Men om effekten blir att man ännu mer hamnar i sin ekokammarbubbla där liksom, så är ju frågan om. Så igen, hela tiden är vi mitt inne i en process som vi behöver förstå. Och vi behöver förstå vilka val vi gör. Och en annan som verkligen har påmint oss om det, det är förstås Edward Snowden. Och det lägger ju i handen att om ni någonsin jobbar med data på något sätt, så måste ni berätta hur den används. DN hade en artikel igår om därför låter vi oss övervakas på internet. Det här är förstås en av de mest angelägna frågorna för oss framöver. Och vi behöver fundera över det, att de som kan mycket om nätet koketterar gärna idag med att de inte använder Facebook. Det är något att fundera över. Så med dessa lite dystopiska perspektiv också måste jag ju avsluta där jag egentligen hör hemma. Med ett fantastiskt exempel på hur man kan använda de här plattformarna. Och det är mitt favoritcase. Det är Olivia, 17 år. Olivia, 17 år, sitter en måndag precis när supervalåret har dragit igång. Och känner att, oj jäklar vad svårt det här är i skolan. Vilken press jag känner. Så hon skickar ut en tweet till sina vänner. Den här går ut till alla elever i gymnasiet 11. Hur känner ni kring skolan? Alltså helt ärligt, berätta om skolan och framtiden och utbildning. Till sina 100 knappt följare, mest vänner, så på 20 minuter smäller det till. Och hon får så mycket respons så hon väljer att skicka ut den här tweeten. Elever, ni får gärna tagga era tweets med typ Björklunds skola eller något. Så vi kan samla, dela med oss, visa för alla vuxna vad skolan innebär för oss. Det var ingen snack om saken, det blev Björklunds skola. Och Julia, eller Olivia gjorde det jag kallar för att redaktera flödet. Hon klev in, såg till att det inte blev partipolitik, sa att det här är unga som ska tala om för vuxen Twitter, som hon sa, vad skolan handlar om. Och sen skickade hon vidare tweet som inte hade den här taggen, märkningen, så att den fick också taggen Björklunds skola. Skolkåren är ju väldigt stark på Twitter. Det är ju verkligen ett förlängt klassrum. Så de blev ju väldigt involverade och taggen skolan användes. Så det blev väldigt många tweets på väldigt kort tid. Efter ett dygn då gick Socialdemokraterna in och gjorde vad jag kallar att vara reaktiv, proaktiv. De omfamnade den här rörelsen och ville uppmärksamma sina medlemmar på det. Så de skickade ut ett mejl och sa, kolla på vad som händer på Björklunds skola. 2-3 tusen tweets senare intervjuas Olivia i Studio 1. En 17-åring utan tidigare mediemakt hamnar i ett av mediernas finrum. Hon fick ett samtal också av Gustav Fridolin. Det var bra att han ringde. Det hade inte varit poppis om han bara hade lagt ut det. Han frågade nämligen, kan vi få bjuda in er till ett samtal om skolan? La ut tweeten. Hej du som pratar, Gustav Fridolin vill träffa dig, och angav datum och tid. Jag läste protokollet sen. Det kom 25 elever, det var lika mycket deras presentation av sitt tänkta skolprogram och input från de eleverna som kom. Media följde förstås det här hela vägen. Och Olivias egna ord idag. Jag hade inga som helst förväntningar när jag ställde de här frågorna om skolan till mina följare. Jag var inte beredd på att jag någon dag senare skulle sitta på Sveriges Radio i riksdagen för att lyfta twittrande elevers perspektiv och åsikter. Att några tweets kan ge mig som gymnasieelev tillgång till annars ganska slutna makt- och medierum tycker jag säger rätt mycket om hur sociala medier och ungdomar kan påverka samhället. Med detta sagt så är det ju ändå så att Olivia kunde någonting som väldigt många av oss inte ens kan. Twitter har inte så många följare i Sverige jämfört med Facebook och det är en lite högre inlärningströskel. Samma dag som det här var, för jag intervjuades också i den här Studio 1-intervjun, så blev jag uppringd av Vanessa, 17 år. Det här var långt innan Vanessa träffade påven. Hon ringde mig och frågade, det där med hashtags, hur funkar det? För hon var 17 år och ville få uppmärksamhet för sin morbror som faktiskt sitter i samma fängelse som Dawit Isaak. De är ju flera fångna som tog till fånga samtidigt. 14 år om en vecka för övrigt. Så hon ville veta hur kan jag använda hashtags i den kampanj jag ska starta.
Några månader senare fick hon träffa påven och berätta om sin morbror och driver idag aktivt den kampanjen. Det här är inte kunskap som kommer med sig själv. Det här är bildningsfrågor. Och vi behöver alla i alla led på våra jobb, i de yrkesroller ni har som föräldrar, som vänner, faktiskt ta vårt ansvar för att ta bort det här tramsiga rastret som finns. Ibland reduceras digitalisering till Facebook eller Instagram, som jag tycker illa om, för att folk skryter om sina semestrar. Det har ingenting med det att göra. Tyck vad ni vill privat, men fundera på hur det strategiskt kan användas. Och pratar vi ju ett demokratiperspektiv och engagemang, så vill jag sluta cirkeln med min första bild från husockupationen, med att jag för någon månad sedan var på begravning för en av dem som var med på ockupationen. Och när vi träffades där, här är några av oss, så var det så tydligt, den här känslan. Och en av oss uttryckte det också och sa, det här är som att hitta sin flock. Det här är som att komma hem till flocken igen. Och jag tror verkligen på allvar att det är precis det nätet gör. Att det triggar och möjliggör den här känslan av att vilja och kunna tillhöra en flock. Och där tror jag absolut att framtiden för nätet och den nätutveckling vi har att förhålla oss till finns. Så bär med er ert eget ansvar och en lust att följa till exempel era barn på resan ut mot internet och se att det här är faktiskt en socialiseringsprocess på nätet som vi som vuxna är jättedåliga på att ta hand om ibland. Men det är vårt ansvar, precis på samma sätt som vi tar ansvar för när vi lär barn hur man förhåller sig till trafiken till exempel. Men vi gör det tillsammans, så glöm inte nyckelorden tillsammans med. Och jag måste ju avsluta med en söt katt och säga tack till alla. Och vänta, och då måste jag ju först, jag måste ju tacka Sparbankstiftelsen Sjuhärad och Borås högskola och Borås stad. Och jag måste tacka alla som har nominerat mig. Förstå, det är sjukt stort att människor har känt att det jag har gett dem är lite inspiration och perspektiv. Så pass mycket att man sätter sig och skriver en nominering. Det måste man ju säga tack till. Tack till er som har lyssnat också. Tack. Stort tack, Britt. Tack. Är jag på nu? Ja.